Hjärtligt välkomna ska ni vara till Eurotalk Weekend. Vecka 9 innebär sportlovstider, i alla fall för de Stockholmsbaserade. Således så har Martin Åslund tagit med sig familjen till Mexiko, precis som i fjol vill jag minnas. Och eventuellt så har vi att göra med en slumpad rad för Åslund här. Han har inte riktigt hanterat tidsskillnaderna. Kan vara så att det är mexikansk roulette här då, vi får väl se. Eller kroatisk roulette. Kanske. Det placerar i alla fall Christian Borrell i studion, vilket är väldigt trevligt. Välkommen. Tack så mycket. Hur är läget? Ja, men det är fint. Det är fint. Det är mycket fotboll nu på alla möjliga plan. Så att det är en skön tid på säsongen. Skönt är det dessutom att David Fjäll är tillbaka på Skype. Hur är läget med Dave the Babe? Alltså jag sitter ju bara och ler efter 2-0 mot Tottenham. Det har ju varit minst sagt högintensiva Chelsea-veckor den senaste tiden. Från den där 6-0-torsken borta mot City så har det varit ett dubbelmöte med Malmö FF. Man har åkt ur FA-cupen mot Manchester United. Man torskar ligacupfinalen på straffar och sen igår onsdag så slog man tillbaka Tottenham med 2-0. Och man börjar bara där lite kort, David. Om man ser på den här perioden som en helhet, tycker du att Chelsea tar sig ur den med heden i behåll, eller är det fortsatt 100% moll? Nej, tvärtom. Jag tycker att det känns mer positivt än på länge. Det är väldigt mycket som har börjat falla på plats. Det känns som att spelare och klubb verkar liksom ha bestämt sig för att gå samman och liksom göra det här gemensamt. Det såg vi i synnerhet i matchen mot City i ligacupfinalen, som var en riktigt, riktigt bra prestation. Bästa som jag kanske har sett under Sarri på länge, ja, sen de första matcherna då, när allting för att gå bra. Men man märker också det på hur Eden Hazard efter då City vinner. Eden Hazard då, som har snackat om att han ska vara missnöjd på väg bort och du vet sådana saker. Han går runt på planen och liksom är den som visar ledarskap och ansvar och liksom någon form av känsla för hela gruppen. Hans firande tillsammans med Pedro efter 1-0-målet. Uttalandet som spelarna har gjort efter Kepa-situationen. Sättet som jag tycker Sarri har hanterat efter spelet, efter Kepa, tycker jag också har varit starkt. Och att han har fått liksom klubbledningens backning på grund av det, och sen så hur de på något sätt har valt att ändra om sättet att spela fotboll, ligger lite lägre, lite mer kompakta defensivt, så att Sarri har på något sätt insett att han inte kan bara rulla på som vanligt, som han alltid har gjort, eller som alla experter säger att han aldrig kommer ändra på. Så har han ändrat sättet att spela sin fotboll, lite mer pragmatiskt, lite mer längre bollar och inte lika svårt. Så att det känns som att genom den här skärselden så har det kommit ut ett lag, och faktiskt efter då med hela Kepa-situationen, en klubb som är mer sammansvetsat nu än som var innan den här dåliga resultatraden började. Vi återkommer till Chelsea alldeles strax. Det stundar ju ett nytt London-derby för de kungsblå. Och det finns ju en hel del att prata om kring den där Kepa-situationen. Men vi börjar på Merseyside och Goodison Park, där Everton ska försöka sätta käppar i hjulet för att deras stadsrival inte ska bättra på möjligheterna till den första ligatiteln sedan 1990. Båda kommer från stabila segrar i veckan. Everton med 3-0 och Liverpool med 5-0 mot Watford. Och där var det ju väldigt mycket snack om Trent Alexander-Arnolds återkomst in i laget. Han levererar 3 assist, inte vilka målgivande passningar som helst heller. Är han så viktig för Liverpool, eller är det en liten hype? Ja, men det är ju en hype såklart. Alltså, han är ju inte, alltså, däremot är det viktigt. Jag tänker på en annan person som är tillbaka efter att inte ha spelat alla matcher och som nu fick in 2 bollar och så vidare. Alltså, det är den enda spelaren i min värld som är viktig i det där Liverpool är ju Van Dijk, och kanske då i viss mån Alisson som låter, men med de 2 som liksom sista utposter, eller vad man nu ska kalla dem där bak, så
spelar det inte så stor roll i min värld vem som är framför. För att de två är så överjävligt bra och som jag ser nästan dem som ett mittlås ihop. Liksom. Mm. Det är verkligen sjukt vackert att se hur bra de är. Många har ju menat att sen den där torsken bortom mot Manchester City strax efter nyår så har det inte riktigt varit det här flygande Liverpool som har sett så bra ut. Det Liverpool fick man ju se väldigt mycket igår mot Watford. Håller du med om att det har varit ett Liverpool som har hackat? Ja, och jag begär inte att man ska kunna flyga en hel säsong heller. Jag menar, vi får ju tänka att de när säsongen startade en gång i tiden, då flög de ju redan där. Vilket ju var någonstans första indikationen på att ja, men det går inte att gå en hel säsong och flyga hela tiden. Du måste ju dippa. Och jag tycker att den dippen då som har varit, liksom, då är ju det en skön dipp att ha haft. Den är en helt acceptabel dipp. Liksom. Så att nu tror jag att de flyger från och med nu ända in. Liksom. Förutsatt då att, ja men Alisson tar jag för givet att det inte blir några skador på någon keeper. Men nyckelspelaren här är ju Van Dijk. Det liksom, upprepar det om och igen, om igen, om igen. För att han är så jävla viktig. Det såg vi ju i, inte minst i Europaspelet och så vidare, när de hade den här lilla... Men vi var lite besvikna här, jag var lite besviken då. De två matcherna innan asfalteringen av Watford. Och det kändes ju väldigt typiskt då att Van Dijk inte var på plats då helt enkelt. Försvarsleden i all ära då, David. Det är ändå offensivt som de kanske största spelarna finns. Nu återstår väl att se ifall Firmino hinner komma tillbaka från sin dråpliga skada på Old Trafford. Spelade inte mot Watford där. Men det är ju en Mohamed Salah, skytteligaledaren i Premier League, som inte är i scenet. Däremot så har ju Sadio Mané klivit fram. Har du någon anledning att... tro att det kommer fortsätta hacka offensivt, eller har man ridit ut den här stormen även offensivt? Jag vet inte om det går att prata om att det hackar med tanke på resultatet igår, men... Nej, det kanske var beviset på att nu är vi förbi en lite sämre period och så är allting frid och fröjd igen. Så min bild är att Tempe Sala, som nämner, att han inte har varit på samma höga nivå som förra säsongen. Trots det så har han gjort mål. Firmino tycker jag inte heller varit på samma höga nivå i år som förra året. Och ändå så har laget i stort gått bra. Och det känns som att de har hittat det totalt sett en högre nivå som ett lag, snarare än att individerna sticker ut. Men det är klart att det är viktigt för dem. Inte så mycket för ligan. Ligan är ju givetvis viktigt att de ska vinna. Och jag vet att nästan alla som håller på Liverpool är så här: okej, skit i den här Champions. Ge oss en ligatitel nu så att, vi liksom blir, så att det blir överstökat. Och då är det klart att som lag så har de inte råd att falla ur ramen. De måste liksom upp på en nivå som gör att de börjar flyga, som ni pratade innan här. Och liksom flyger hela vägen ut. Det är väl 12-10 omgångar kvar och sådär, va? Efter det här. Och då, de har liksom inte råd att tappa några poäng alls, eller på att säga. För City ser äckligt starka ut. Men du pratar om Trent Alexander-Arnold. Jag hävdar att han är viktig för deras offensiv. Därför att han tar rätt mycket av fasta situationer. Han har bra inläggsfot. Han är bra i deras... alltså när han fyller på. Han ger ett extra hot för Liverpool när han kommer fram på kanten. Så att det är jätteviktigt att han är tillbaka, och i synnerhet nu i slutspurten. Och på något sätt kanske vore bra för Liverpool om de åkte ur Champions League i veckan, eller om det är nästa vecka de spelar. Så att de verkligen kan koncentrera sig på ligan, för att den måste vara prioritet nummer ett för Klopp. Det kan inte vara Champions League. De måste vinna ligan med det utgångsläget. Alltså, inte måste, men de bör prioritera det. För så viktigt är det för klubben och staden. Ja, de får nog inte ett bättre läge någon nästkommande säsong. Men jag skulle bara säga det svänger ju snabbt i den här branschen. Och det är ironiskt att fjolårssäsongens då mest hyllade och praisade passningsspelare, kanske mest underskattade då, James Milner, som vann assistligan i Champions League, och alla pratade om att ja, men James Milner är en sån otrolig passningsspelare. Han är ju den som har fått ta all skit här nu i Trent Alexander-Arnolds frånvaro. Att ja, men det är för dålig passningsfot på Milner, och så kommer Alexander-Arnold tillbaka och så visar han att nu är Milner slut. Hur resonerar du kring Liverpools tvåfrontskrigar? Jag menar, de har ju fortfarande ett väldigt bra utgångsläge
att slå ut Bayern München. Det är inte så att de ligger under med tre bollar, utan de har 0-0 och ett bortamål gör att Bayern München måste göra två och så vidare. Nej, jag är ju också på det klara med, precis som David här, att det är ligan och så ligan igen. Och sen allt det som händer i Champions får såklart vara bonus. Det betyder inte att man ska gå ut och förlora med flit. Liksom. Men om de skulle åka ur så är jag absolut av samma åsikt som David, att det är faktiskt bra om de gör det. För att det är så viktigt med ligan. Jag kan till och med känna att det är nu eller aldrig. Alltså det är i år de ska vinna ligan. Nästa år är inte jag alls lika säker. Du kanske har ytterligare dippar på, säg Salah till exempel. Jag tror ju till exempel att de har ju liksom satt en pusselbit efter pusselbit under ett par säsonger nu, där liksom Alisson var ju egentligen den perfekta saknade pusselbiten inför den här säsongen. Så att jag tror egentligen bara att efter den här säsongen så kan det egentligen bara gå ut för. Men det sagt, säger inte jag att de kommer att rasa, det är inte det. Men vinner de inte i år, då kommer de få vänta jävla många säsonger till då på den där, va? Och då tror jag att de blir väldigt ledsna. Men du nämnde Sané, det sjuka är, och nu Mané. Kommer väl Mané, menar jag. Nu kommer väl inkorgen brinna till här, men jag är absolut inte imponerad av honom. Va? Som, nej. Jag har, det är nästan så att jag ska sätta mig och författa ett mejl här. Ja, kör igång. Nej, men det är klart att han har i toppar som är bra, men jag tycker att sett över säsong så är det ingen jag skulle liksom verkligen satsa på som spelare. Det är egentligen, jag ser att han är bra på vissa delar och han har fart och han kan göra snygga mål helt uppenbarligen och så vidare, men nej, det är inte en spelare som faller mig i smaken riktigt. Ja, då är hakan den är utstucken. Ja, men alltså jag kan hålla med om det. Jag har tidigare haft liksom, egentligen, jag kommer ihåg när de satte den där trion, alltså hade problem, jag tyckte vi hade liksom jobbig och oregerlig anfallstrio liksom. Men då kände jag att för min egen del att jag tittade för individuellt och hängde upp mig på till exempel det som David säger här nu, att han inte går igång på honom fullt ut. Men med tiden har jag ändå, jag ser dem som en trio istället. Det är liksom som trio de fungerar. Sen spelar inte det så stor vad Salah gör eller vad Mané gör eller vad Firmino gör. För som trio så fortsätter de att leverera. Mm. Det tycker jag är nyckeln att titta på dem på det sättet. Det jag dock kan tycka mig se och känna, det här är väl ändå lite problematiskt, det är att Firmino är en spelare som känns helt till 100%. Han rättar in sig i ledet och det verkar inte spela så stor roll för honom personligen om han gör 8, 14 eller 22 mål. Men just Salah Mané känns lite tuppfäktning, att man vill vara den som gör målen och som får rubrikerna och som blir man of the match. Jag tycker mig se en Salah som inte tycker det är så roligt att Mané har gått starkt här på slutet. Och nu börjar det sågas lite grann mot Mané här. Nej, utan bara, alltså så här, det är någonting jag har noterat under hösten när sitter det var Salah. Sitter du och trycker på delete-knappen nu? Så var det Mané som såg lite frustrerad ut och var inte riktigt lika glad som de andra 9 spelarna som firade Salahs mål, och nu är det lite samma sak, att det är Salah som slår ut med armarna, att inte han får bollarna, att inte han får göra målen och så vidare. Men det viktiga är väl att målen görs. Som ni ser så tror ju hela panelen att det är klokt att börja från höger i den här matchen, men det lär inte bli någon promenad i parken när Everton står på andra sidan mittlinjen. David? Men det, jag tror på en promenad i parken. Tror du det? Jag tror att de kör över. Oj. Vad är det som får... Nej, men alltså, Everton för dåliga. Sorry, alla Everton support. Så, det är min kvalitetsmässigt så är väl inte det att sticka ut haken då, men det är ett derby, det är stadsrivalen, det är väl liksom... Förstår jag med, men jag tror på en ganska klar seger faktiskt. Okej. Okay. David, du har med krysset. Vad får dig att känna annorlunda gentemot Christian? Att om du kollar historiskt sett så blir det väldigt sällan asfalteringar på Goodison utav Everton för Liverpools del. Och att det är just ett bortamöte där, och då har Everton en viss förmåga att verkligen bjuda upp och vara robusta. Och jag tycker nog att glimtvis under säsongen så har vi sett ett Everton som har varit väldigt starkt, och de har ett bra lag om man säger spelare för spelare. De har kanske inte fått ihop det som man hade hoppats på.
Nej. Under säsongen. Så att jag var nära att helgardera den här faktiskt. Så att jag tycker inte alls att det blir en promenad i Stanley Park för Liverpool, utan det kan snarare bli en ganska jobbig hemfärd genom Stanley Park för Liverpool. Ja, men jag är en single tvåa också, men det var mer för att jag behövde mina tecken längre ner på kupongen. Men jag kan ju tycka att Everton i en sån här säsong, återigen en ingenmanslandssäsong med halva serien kvar att spela, så vet man att det kommer inte bli någon bottenstrid. Men topp 6, topp 5 har redan dragit ifrån, så att de ligger och puttrar där någonstans, och så vet man inte om man ska vara missnöjd eller om det är det man kan kräva av Everton. Men den här matchen, när Liverpool för första gången är i serieledning så här långt in, alltså, då känns det som att är det någon match man ska tända till och verkligen gå på högsta växeln och så är det ha någonting här att spela för. Det kan jag hålla med serien, om, här matchen. Men jag tror att man rent kvalitetsmässigt inte räcker till helt enkelt. Nej. Oavsett då de här grinta takterna som vi någonstans pratar om här, att de kommer att vara laddade. Jag ser inte att de kommer att kunna röra Liverpool. Nej, vi får väl se om det blir show från Mané eller Salah, eller om det är Liverpools defensiv som återigen blir tungan på vågen. Men vi sträcker i alla fall med tvåan allihopa här. Och David då skickar med ett litet tips om att har man Åslund-fickorna, då tar man med ettan här, va? Ja, det fan. Om man har råd att åka till Mexiko som ungefär en annan åker till Märsta, så då tar man med ettan. Vi fortsätter i Premier League. Vi tar oss söderut till Craven Cottage och London derbyt mellan Fulham och Chelsea. Börjar man med hemmalaget så får man väl snart konstatera att det blir Championship säsongen 1920. Torsk mot Southampton nu i veckan. Ranieri, oddsfavorit till att bli nästa manager att få sparken trots att han kom in så sent i säsongen. Är slaget förlorat för Fulham? Ja. Kort och koncist. Det är ju väldigt tråkigt att konstatera det. Det är väldigt tråkigt för Fulham. Det är väldigt tråkigt för Ranieri, som jag såklart håller högt på alla möjliga sätt och vis. Men jag ser ingen great escape som de är möjliga till, helt enkelt. De är för dåliga liksom. Och det finns ju inga... Jag vet inte om det är möjligtvis när Ranieri klev på att det fanns något litet tecken till att någonting ändå kanske kunde bli lite bättre. Men nu känner jag att det där är ju bortsköljt sen, inte bara en match tillbaka utan rätt många matcher tillbaka nu. Så jag ser bara ett mörker. Men förstod du på något sätt hur man kunde gå igenom hela januarifönstret utan att förstärka den defensiven som alla kunde se under hösten läckte som ett såll? Det är ju en klubbledare eller liksom ägare eller klubbledningsfråga som är så god som någon annan, och är ju bara ett totalt underbetyg, precis som att och vi accepterar att åka ut. Alltså jag kan inte se det på något annat sätt. Låt vara att man då kände att man hade riktigt bra manager i Ranieri såklart, men det är ju oförklarligt att inte agera. Det finns ju inte på kartan överhuvudtaget. Dessutom så tycker inte jag att det stämmer överens med profilen på Ranieri, som alltid har varit någon som kommer in i lag och bygger bakifrån och bygger upp en stabilitet och ett fundament att vila på. Inte som Ryan Babel-värvningen tillstår, att vi tutar och kör framåt och så hoppas vi att det räcker åt det hållet. Nej, men alla vet ju om att han är duktig på att täppa till bakåt, och då får vi någonstans ta för givet att det kan man ju tycka att de har pratat om redan innan han faktiskt kritar på och allting blir officiellt, men att han faktiskt kliver på och har gjort klart för klubbledningen att jag kommer att behöva ha vissa förstärkningar, eller så klev han på och sa att men de spelarna som finns, de räcker, men det är ju ingen som tror att han har sagt det till en klubbledning. Så är det ju, så att det känns ju lite grann som att klubbledningen här sviker Ranieri, eller att Ranieri inte har varit tillräckligt tuff mot klubbledningen och verkligen, alltså kom igen nu, jag sa ju att vi måste ha, hur många är det nu till, det är det vet inte jag, men alltså, det är mycket konstig situation, mycket konstig, och väldigt onödigt känns det som. Det är ju det gamla klassiska som vi ser då och då med lagbyggen, där alla så att säga utifrån, alla neutrala bara, vänta, fixa det, alltså det är så uppenbart vad som behöver fixas. Sen kan det såklart vara annorlunda inuti, men vi har ju väldigt svårt även utifrån här att titta på det där och tro att det finns någonting där inuti som gör att vi som tittar på det utifrån har fel. För vi känner ju att vi har ju fan 1000% rätt där. Det här är för dåligt.
En mittback och potentiell försvarsgeneral som nu pratades väldigt mycket om in till Fulham i januari var ju Chelseas gamla kapten Gary Cahill. David, tror du att han hade kunnat göra någonting åt den här hopplösa tabelläget, eller var Fulham dömda redan efter hösten att åka ur? Du ställde alltså frågan till mig om Cahill hade kunnat rädda upp något form av lagsförsvarsagerande. Ja. Då är svaret nej. Vad kände du kring att han inte ville lämna då? Nej, men det är ju, vi har ju liksom en tradition med Winston Bogardes äska typer som gillar cashen och sitta kvar i västra London och må bra, helt enkelt. Men det är väl klart så här. Cahill, alla som har följt Eurotalk vet ju vad jag tycker om Cahill. Det är inte någon favorit hos mig. Jag kallar det, det är liksom någon form av Newman-typ för mig. Han dyker upp och förstör. Men jag tror inte att han... om man vänder på det, vad ska han till Fulham att göra? Är det bra för honom? Det är säkert bättre för honom i så fall att titta kvar här. Försöka hitta någonting, någon styrning utomlands. Han ser ju, jag tänker MLS eller någonting för att dra in lite cash eller göra någonting annat. Det man måste ge honom det är att han har ju varit lojal mot Chelsea och sen så varit där väldigt många år. Har ju också blivit utsett till kapten, så att han är ju de facto egentligen lagets kapten. Men är ju en tokbänkad sådan. Han är ju liksom väldigt långt ifrån att få spela, så att jag tror att det finns någonting i det hela där, att han inte vill gå till en direkt konkurrent i samma stadsdel som Chelsea befinner sig i. Och det finns väl någonting i att hur John Terry resonerade när han lämnade Chelsea, så började han spela för Aston Villa och han ville inte möta Chelsea. Min bild är också utav Fulham. Det är att alldeles många gånger så har man gått från Chelsea-delen utav den här delen utav stan ner för att kolla på match mot Fulham på Craven Cottage och gått därifrån och varit ganska besviken. Därför att det har inte blivit så jävla lätt för Chelsea att åka ner dit. Det har varit någonstans att nu kommer Chelsea ner och ska vinna. Så har det inte blivit så. Det har blivit ett kryss eller till och med en förlust. Och det har blivit tajta matcher. Eller man gått därifrån och det varit dåligt spel, men kanske i slutet på matchen så har det blivit en seger. Så att Chelsea har inte speciellt lätt att möta Fulham. Så är de fruktansvärt dåliga i år, Fulham. Det finns ingen styrsel överhuvudtaget på det där. Och det gör ont i hjärtat, därför att det är en klubb man gillar och det är en arena som är den sticker ut i Premier League, och man vill att den ska vara en Premier League-arena. Så att det finns någonting sorgligt över att Fulham ligger där de ligger. Är du lika övertygad som Christian att man redan har åkt ut trots att det återstår 33 poäng att spela om? Om hjärtat får tala så är svaret nej. Men om hjärnan får göra det, den lilla som finns där, så är svaret ja. Vi tror i alla fall inte att det blir några poäng för Fulham i den här matchen. 5 stycken singeltvåer och Chelsea. Det finns ju hur många lager som helst att diskutera här. Men är du med på Davids initiala snack att Chelsea kanske tar sig ur den här väldigt intensiva perioden stärkta som lag? Ja, det tror jag någonstans. Jag tycker vi har sett det precis i de här 2 senaste matcherna, låt vara att man då till slut förlorade där i kuppen. Men jag menar, det vi precis såg igår mot Tottenham, det är ju ett styrkebesked så gott som något annat. Liksom. I slutändan är det inte ens en ettmålseger utan en tvåmålseger mot ett Kane-dopat Spurs, eller vad man nu ska kalla det. Liksom. Det är häftigt. Det är häftigt. Allt är att de håller nollan mot City som nästan alltid gör mål och sen släpper inte till ett enda skott på mål mot Tottenham igår. Så att det känns som att hela försvarsarbetet har skruvats till och att Louise och Rüdiger inte alls exponeras på samma sätt i försvarsarbetet. När de håller ihop den här fyrbackslinjen, när Alonso liksom kryper in och är närmare inneback på ena sidan, Aspilicueta närmare inneback på andra sidan, så känns det som att alla har fått en trygghet och inte blir liksom testade och exponerade på samma sätt som tidigare.
att både Kanté och Jorginho ligger lägre ner i banan, att båda de, alltså om ni såg den här brytningen som Pedro gjorde i eget straffområde, att de så här wingsen eller ytterspringarna är ju också väldigt långt ner, så att det har blivit ett mer kompakt spelande Chelsea där alla liksom på något sätt har förstått att nu gäller det att täppa till. Det går inte liksom att läcka bakåt på det sättet. Och sen att de inte är lika naiva i sättet att spela fotboll, utan de vågar faktiskt ta en längre boll upp. Och sen har de fått in en striker också. Guardiola kallade väl Chelsea efter ligacupfinalen då för en av de svåraste motståndarna att bryta ner han någonsin stött på i hela sin karriär. Så att det är väl ett betyg så gott som något. Många har givetvis hängt med i Kepa-gate, Chelsea-målvakten som av speciella anledningar vägrade att bli utbytt i ligacupfinalen. Det här slätades ju över ganska direkt in på att bucklan hade lyfts av Manchester City. Han bad om ursäkt på Instagram. Sarri pratade om ett missförstånd. Men så petas han i den här Tottenham-matchen. Vid Caballero kommer in, håller nollan, de vinner. Och Sarri sa innan matchen att det här är mitt beslut och det är en signal och ett budskap till min spelargrupp. Vad ser du här som slutkläm, eller har den här situationen bara börjat? Ja, men det är väl rimligt att den egentligen bara har börjat, för jag menar alltså det är ju en så speciell situation, så det är inte så att vi bara kan sopa den under mattan och tro att det här inte kommer spela någon roll överhuvudtaget resten av den här säsongen eller så att säga Kepas framtid i Chelsea. Det är klart att Kepa alltid kommer vara Chelsea-keepern som gjorde det han gjorde, och man kan ju fundera på vem mer han visar liksom disrespekt mot. Är det Caballero, är det Chelsea, är det Sarri? Det är, liksom, det är ju kanske grader i helvetet då på ett sätt. Men han hånar ju genom att göra det han gör så många olika pusselbitar helt enkelt. Mm. Så att det är ju en exceptionell händelse såklart, som alla säger. Men exakt vad som händer i fortsättningen tycker jag ändå inte är superlätt att läsa då. Som du sa innan när vi pratade om det här, man får ju den här avstängningen, transferfönstret. Det gör ju att situationen kanske, det är så att man kan ju inte bara, världens dyraste keeper kan ju inte bara kasta ut med badvattnet. Nej. Det går ju inte. Nej, inte när du kan ersätta honom. Nej, det hade ju kunnat gå om man inte hade haft det här förbudet. Nu ska det överklagas, så vi får se vad som händer. Men två fönster kanske blir till ett fönster, så det är lik förbannat sommarfönstret när man hade kunnat göra sig av med honom. Känns ju som att det kommer inte bli tillgängligt, och det är klart att situationen blir väldigt speciell även för en klubb som Chelsea som har liksom hur mycket pengar som helst. David, du som Chelsea-supporter, hur har du känt och resonerat kring Kepa och Sarri i den här mycket märkliga soppan? Min första tanke var att nu har Sarri tappat det fullständigt, alltså när han är på väg att gå därifrån, och att hans autoritet som manager är borta. Men jag tycker att han har efter det visat upp ett ledarskap som imponerar. Dels hur han har uttryckt sig, att han har visat på något sätt att han har tagit kommandot, och när man har fått rapporter från de som är väldigt nära och följer Chelsea väldigt nära, så hur de har hanterat det med samtal och hur han har på något sätt fått alla att köpa hans sätt att se på situationen. Att klubbledningen, som är ganska svårflörtad, har imponerats av sättet han har hanterat situationen. Sen verkar det som att Kepa direkt efter matchen också i stridens hetta hade sagt något dumt till Caballero och sagt att det är klart att jag är en bättre målvakt än vad du är och så. Men sen fått göra en pudel värre än Jan O. Karlsson, så att har ju på något sätt fått sin lärdom. Och det var ju ändå bra igår efter matchen att Caballero tillsammans med Pedro, när de blev intervjuade i BT Sports, sa det att det har varit bra liksom, att Kepa stöttat mig hela dagen och han har backat mig, och liksom, på något sätt så tror jag ändå att det kommer något gott utav det, därför att rätt många utifrån som har börjat håna Chelsea har också gjort att i Chelsea-familjen som har blivit så här: okej, det är okej att vi har synpunkter, det är okej att vi kan tycka och tänka, men att det kommer några utifrån som börjar raljera kring det hela, det har gjort att alla liksom har slutit samman på ett sätt som
som jag tycker är intressant. Sen är det också en gruppering i det hela, alltså den här spanska med Azpilicueta, Pedro, Kepa, Alonso, alla de som har funnits där, tror jag också har fått sig en liten näsbränna i och med det här. Därför att en del tyckte till exempel då att Azpilicueta som lagkapten borde ha varit framme till Kepa och sagt att kliva av nu. Men han gjorde inte det därför att det, folk misstänker att det finns då någon så här spansk liksom liten subgruppering där som håller ihop. En brigad? Ja, eller armada. Men att de på något sätt har känt att okej, det här måste vi på något sätt, vi måste bli mer lojala mot den stora gruppen istället för mot Kepa. Men man ska komma ihåg också, Kepa är ung. Många spelare gör dumma saker i sin ungdom. Jag tror att han kommer repa sig från det här, och det känns som att jag tror att det kommer komma något gott ur det här till slut. Hela den här soppan. Det kommer komma något gott för Sarri. Det kommer komma något gott för Kepa. Och Caballero är en bra målvakt. Alltså, så enkelt är det. Ni båda får svara. David först. Vem står mot Fulham? Mm. Det är samma målvakt som mot Tottenham. Willy Caballero alltså. Vem tycker du ska stå mot Fulham? Vem jag tycker ska stå eller vem jag tror står. Du får svara på båda frågorna. Ja, ja. Jag noterar här att du ändrar frågan under resans gång här. Jag tror att Caballero står. Och vem tycker? Och jag vill att Caballero ska stå. Ja. David, du får också då addera om du tycker något annorlunda än att Caballero ska stå. Nej, han ska stå. De vinner med 1-0 eller 2-0 mot Tottenham. En del kan hävda att han inte får något skott på sig, men fortfarande skriver han in och visar hur man styr och ställer en backlinje. Jag tycker han går ut i luftdueller och är väldigt säker. Det vore väldigt märkligt att peta bort honom efter den matchen. Så ja. Bara på liksom meritmässigt. Alltså hur han spelat så ska han få chansen att fortsätta. Föga troligt är det att det spelar så stor roll om det är Caballero eller Kepa som står den här matchen. Vi tror att Chelsea vinner ändå. Vi avslutar våra snackmatcher i Italien, i Neapel och på San Paolo. Där Juventus väl ställs inför det sista hindret för en invincible säsong, eller? Ja, så kanske man kan se på det. Framförallt så tycker jag att man ställs inför en match där man bara måste studsa tillbaka och faktiskt göra en bättre insats än vad man har gjort då. Både i ligan på slutet och i Europa på slutet. Så att jag förväntar mig alltså jag är ganska säker på att det här, nu spelar jag ju enkelrad, men jag är ganska säker på att det här landar i en tvåa. Jag tycker att det är, med all respekt för att det är, egentligen är ju en 1-2-match, va? Men jag tror att Juventus blir för starka. Man kommer att reagera, för man är inte så dåliga som man har sett ut på slutet. Är du förvånad över att resultaten har hackat lite, spelet har hackat lite? Cristiano Ronaldo känns ju som att han är i kanske sitt sämsta slag under säsongen. Det är ju nu vanligtvis Juventus brukar vara som bäst, och att det kommer lite dippar och någon plump kring vintern. Det är ju faktiskt intressant att se matchningen av Cristiano Ronaldo sedan han kom till Juventus. Han har ju spelat väldigt mycket, och det har ju funnits en del som har sagt att ska han verkligen spela varje match, för han har gjort väldigt mycket mål och liksom på något sätt livet har lekt och titta vad bra det går i nya landet och så vidare. Men det känns som att man var väldigt sugna, både Ronaldo och klubben, att han faktiskt skulle ta plats och verkligen alltså kvantitativt ta plats. Och sen får vi komma ihåg att han blir ju inte yngre han heller. Nej. Så att det vore ju dråpligt om de har matchat honom så att säga fel under säsongen. Men vi får väl se, skulle det vara så att man åker ur Europa, och då spelar det egentligen inte så stor roll om man gör 100 mål i Serie A i min värld. Då har man matchat, om man gör en lika blek insats i returen i Europa, då har man matchat honom fel. Mm. För man borde ha fått ut någonting bättre av honom. Det är ju inte så att han har varit briljant i övriga Europaspelet heller, utan i Europa har han ju gått knackigt hela säsongen. Och han har levererat i ligan. Så att det har ju egentligen varit önskvärt. Inte han har varit kass i ligan, men om man ska välja det ena eller andra så är det ju såklart i Europa han skulle leverera. David, nu är det väl kanske ingen som tror att ligastriden fortfarande lever för Napoli del. Men de lär väl vara bra sugna på att spräcka den där förlustnollan. Såklart. Och det är ju, alltså alla som kan italiensk fotboll så känner ju alla till vilken densitet
det bor i den här matchen redan, oavsett om det är ett möte i Serie B när Juventus blir nedflyttade, eller om det är ett möte i Serie A om de ligger 1 och 2 eller vad det nu kan vara. Så att det bor ju en inneboende rivalitet här redan alltid. Så att det är ju, alltså för invånarna i Neapel så är det här en match som man inte kan gå in och ta med vänsterhanden. Och det är väl klart att det vore jävligt fint för dem att radera ut den här nollan. Men apropå Juventus så har jag lite tankar kring vad som egentligen håller på att hända lite grann i smyg bakom kulisser, alltså inte bakom kulisser men inför öppen ridå, utan man reagerar på det. Tänk hur många Juventinos, alltså folk som fattar Juventus, som har lämnat på slutet, som verkligen är alltså Juventus rakt igenom, och då tänker jag liksom Buffon är borta, Marchisio är inte kvar längre. Barzagli är skadad och liksom inte alls liksom där på samma sätt. Det byts ut lite folk i klubbledning. Och det är väl klart att Chesney och Buffon, som är känd på den skillnaden. Och liksom vad det ger i liksom i tyngd någonstans. Och att Pirlo fanns för något år sedan, nu vill inte jag claima honom som en Juventus-spelare, men han fattade ju grejen med att spela i ett lag som Juventus, och så att det är någonting som förändras i och runt Juventus just nu, och jag tror att man ändå kan på något sätt kan se alltså, tidigare så fanns det en cynism på något sätt, och jag tror inte att det på samma sätt finns kvar just nu. Och sen när man ser på laguppställningen mot Atletico och sen så vad de har på bänken, så imponerar det ju inte på det sättet som man kanske tänker att om de nu ska gå för Champions League, om man ser då en uppställning som kanske Barca har eller Real eller PSG i viss mån, så känns det som att deras trupper är mycket starkare än vad Juventus. Så att Juventus har en ganska tunn trupp och då får slita ganska hårt på, ni nämner på Ronaldo att inte han blir yngre. Ja, men han får spela rätt mycket och det är klart att det sliter på de här spelarna, och sen har de ju haft problem med skador i backlinjen. Christian tror att Juventus studsar tillbaka här och visar vilka som bestämmer. Du har med krysset, precis som jag och Noah. Martin har helgarderat. Alltså jag är väldigt förvånad över det du börjar med där, Gusten, att de normalt sett har alltid gått som en klocka. Vid den här tiden på året så har de liksom börjat varva upp, och det, menar, matchen mot Bologna gjorde ju faktiskt ingen glad. Visst var det som var senaste i ligan, 1-0-segern. Ja. Ronaldo sämst på plan. Ja, sen är det väl Helanders misslyckade rensning som bäddar för det där målet, men i övrigt så är det en väldigt slät match och känns det liksom inte alls så stabilt, så att det här är återigen en match, om man hade Åslunds ekonomi och liksom kan kasta helgarderingar som man vill utan att det känns i plånboken, så är ju ettan som tycker jag ska absolut med här. Hade man haft Åslund fickor så hade man sträckat som Åslund på den här matchen, nämligen en helgardering. Även fast du tror att Juventus både måste och kommer studsa tillbaka, ger du Napoli någon möjligheter? Ja, det är klart att det finns någon möjlighet. Det är ju en infekterad match på alla plan. Liksom. Det är ju samtidigt en väldigt skön... Alltså, vi får ett bevis på vad... Alltså, nu har vi långt in på säsongen. Jag tänker på Ancelotti här nu. Vad är hans lagbygge värt, så att säga? Kan han stänga en sån här grej? Det har varit mycket kritik på slutet. Det är ju Ancelotti också har varit kritiskt. Men det har ju framförallt handlat om oförmågan att göra mål på de chanserna man skapar. Och det är ju någonting som normalt när du möter Juventus, då vill du till att du tar vara på. Det är svårt att skapa chanserna. Två, sätt dem för guds skull. Jag känner liksom att där är inte detta Napoli. Det finns fortsatt problem med målskyttet. Så att jag
Det är klart att chansen finns, men en ganska säker två ändå. Rätta mig om du tror att jag har fel, men jag vill ju tro att det är positivt för Napoli att Higuaín inte är inblandad i den här matchen igen. För det känns som att Det är rätt skönt för oss som inte annat, ja, eller hur? Men det känns som att Higuaín och hans återkomst till São Paulo, det har blivit liksom lite för mycket fokus på det, både i allt uppsnack och från läktarhåll och så vidare. Och så har man nästan glömt bort att i Juventus spelar ju alltid 10 andra rätt så dugliga spelare. Ja, det är ju talande det du säger, att den liksom hela Higuaín-situationen, det är ju inte så att det har blivit någonting negativt för Juventus. Nej. Det är ju Napoli som inte har klarat av att hantera Higuaíns återkomst, och nu ska han få för att han förrådd oss och så vidare. Så att, men det är väl också det som är charmen med Napoli som piazza, att de klarar inte av att hantera det. Det är ungefär som ett visst lag du håller på som också är en sån här bedrövlig piazza, där man bara vet att det Juventus klarar av att göra i exakt motsvarande situation, det är de aldrig i närheten av att klara av, för de tiltar. Mm. Det Roma gör med en fotboll gör Juventus med en apelsin. Så kan man väl också säga det. Ja. Vi får väl se om Napoli kan finna någon slags kraft i då att Gonzalo Higuaín inte är inblandad i det här mötet på San Paolo för första gången på ett par år. Jag vågar Gugge, i alla fall säga att om Juventus klarar sig undan förlust i den här matchen, då kommer man gå obesegrade genom den här Serie A-säsongen. Du ville lägga till något, David, innan vi tittar på hela kupongen? Ja. Du som ändå har ett projekt nu framför dig där du ska bli i din livsform tills du fyller 30. Du måste väl ändå vara väldigt nöjd när du tittar på Higuaín. Ser inte han oerhört slimmad ut? Ja, men har man en gång photoshoppat bilder på sin torso så kan man aldrig riktigt vara säker på att det är by the book, så att säga, att han återigen ser lite smärt ut. Men visst, någon slags inspiration kan vi väl hämta från Higuaín-håll. Nu tittar vi på hela kupongen. Det här var ju de tre inledande matcherna, men det finns ju en hel del andra bataljer som jag tyckte var ruskigt svårlösta, inte minst då från både Tyskland och Spanien. Ett Real Sociedad hemma på Anoeta brukar ju inte vara någon enkel match för något lag, och jag tror att många kanske ser på Atletico Madrid i toppslag och tror att de åker dit och hämtar 3 poäng, men nej, jag är inte alls lika övertygad där. Men mår man inte väldigt bra i Atletico-delen av Madrid nu? Jag känner, när jag tittar på den här matchen från början så liksom tittar jag på den med väldigt stor respekt för Sociedad. Mm. Respekten för Atletico Madrid finns ju alltid där, va? Men ju mer jag kände, ju mer man läser om hur landet ligger, hur bra alla verkar må, både supportrar, spelare, sportchefer, klubbledning, det finns en sån entusiasm, känner jag, i Atletico som bara bubblar liksom. Jag Absolut. Tror att man åker dit och men jag tror det. Snarare att man kommer använda den energin och den medvinden till Champions League. Jo, det är klart man kommer använda den där också, men jag känner att den bubblar och spritter på sånt sätt så att de kan liksom inte, de kan inte slå av sig själva. De åker bara dit och vinner. Det är ju dessutom ett riktigt intressant möte. Match 4, Atalanta-Fiorentina. De möttes i Coppa Italia här i veckan. 3-3 blev det då. Och det finns väl egentligen ingenting som talar för att den här matchen ska bli någon annorlunda historia. Nej, alltså det är fascinerande fotbollsmatcher som de bjuder på. Det, apropå att det sprakar och bubblar och sjuder och allt möjligt. Det är ju... Ja, full fart framåt, samtidigt som det är liksom ändå dugliga försvar. Det är inga kassa försvar, så att det är förklaringen till att det blir många mål. Utan det är försvarsdugligt på båda sidor, tycker jag personligen. Men det känns nästan som att de här lagen triggar varandra att bara liksom... Ja, men lite köra. Så. De är ju det här skiktet under. De är ju inte Champions-lag på det sättet, utan de är liksom Europa League. Då. Det är väl det som är det rimliga, så att säga, målsättningen, och de är ju väldigt offensiva båda lagen, måste jag säga. Och du måste ju tänka mer 3-3 i ditt kryss än 0-0. Ja, alltså jag börjar ju med att plita ner en hel gardering såklart, sen får vi tvungna att ta bort några jävla tecken någonstans. Ja. Men återigen, jag kände efter att ha sett matchen igår då, så kände jag att det kommer bli ett kryss till här, för att de är
det finns någonting liksom inneboende här. Nu är det ju på i Bergamo de ska spela och det är såklart kanske svårt att åka till bortaplan, men Fiorentina har rätt bra stats faktiskt i Bergamo, men jag känner liksom att det är två så bra lag och Muriel, det kommer väl att sluta med det igen, liksom att Atalanta leder i något läge och så kommer Muriel och gör någonting fantastiskt liksom, och så är det. Jag ser inte Fiorentina vinna i alla fall. Nej, 3-3 får väl vara utgångsresultatet här. David, det är några andra matcher som du hade lite extra bekymmer med eller tyckte var solklara? Jag tycker att det var en väldigt svår kupong den här veckan. När jag nämnt Atalanta-Fiorentina, där gick jag tillbaka och kollade resultat tillbaka i tiden. Det slutade ganska ofta kryss. Och mycket talade för att det kanske blir ett kryss i den här matchen också. Spal mot Sampdoria tycker jag var ganska svår att knäcka. Sampdoria har inte en jättebra form. Udinese Bologna är också en sån här som man skulle, om man hade Martin ekonomin, vilja helgardera. Real Betis mot Getafe tycker jag är riktigt stökig. Där gick jag på Getafes, att de är inne i en säsong som är oerhört positiv för dem. De verkar ha medflyt i ganska mycket, spelar ju ganska fysisk fotboll, har lite bollinnehav och så att det passar dem ganska bra, tror jag, ligga lågt i den här matchen och sen förhoppningsvis kunna ställa om. Sociedad, Atletico Madrid har du pratat om, Valencia, Bilbao, det är väl kanske det känns på förhand relativt safe. Sen är vi nere på två smutsmatcher där det kan gå hur som helst. Vi kan väl bara kort säga också att just Real Betis och Valencia spelar ju sin Copa del Rey semifinalretur ikväll torsdag, så det kan man ju ha med sig in i helgen. Och sen så har vi ju Wolfsburg-Bremen och där är det lite kul. Du har ju helgardering, Noan etta på den matchen och Martin då vet vi inte hur han har gjort det. Men alltså Bremen har historiskt sett lätt för Wolfsburg. Och sånt där brukar, alltså vet det här med traditionens makt och grejer. Att jag tror att Bremen har en god känsla om att möta Wolfsburg. Så att en svår match och även om man kollar tabelläget på dem. Men Bremens liksom, historik tror jag gör att de faktiskt kommer komma dit och vinna den matchen. Ja, det är en superspännande rad att vänta. Spelstopp som vanligt 14.59. Dessutom en riktigt fin jackpot. Så ja, var med på söndag hörni. Vi kan väl titta till bara innan vi slutar hur det står i vårt maraton. Noah drog in en 12 senast och gör väl ett sista anspråk på den där bronsplatsen. Annars så lyckades jag hålla stången hyfsat då mot David och Martin som gick in på 11. Och du ligger och tuggar på här nu i en månad med lite så här varken hackat eller malet. Exakt, jag känner att jag har tappat lite form faktiskt nu när vi går in i Crucial. Men jag hoppas att det är på väg uppåt här. Jag hade en bra trend där tycker jag kring jul och nyår, va? Men det var så. Man är en Boxing Day-kille. Man är ju formstarkast faktiskt. Ja, det är väl en liten Bayern-titel. Du kan trycka upp en t-shirt då. Formstarkast i månadsskiftet februari-mars. Det ska du ha, David. Jag går för pokalen i slutet på maj. Blev det dålig stämning nu? Nej. Mm. Nej. David, ha en trevlig helg och lycka till med dina rader. Ja, jo. Shit, vilket. Apropå mail så kommer du få ett stökigt mail om några minuter. Tittarna ser väl dig i Eurotalk på måndag? Ja, visst. Det blir ju roligt. Och där misstänker jag att även du figurerar. Ja, det förhoppningsvis på gott humör. Ja. Kul att ha dig här. Vi får se när vi ses igen. Beror väl på Åslunds semester. Ja, misstänker. Precis. Men hur lång är den här semestern? Ja, det kanske Europatips-kupongen avgör. Vem vet? Ja. Lycka till med era rader. Ha en trevlig helg. Nu måste vi sluta. Mors.